Min morsa fyller år snart. Jag vet inte riktigt vad jag ska ge henne. Vad gillar hon för något då? Vanliga grejer. Dricka öl. Kolla på dokusåpor. Gå på dieter. Ja, det är en challenge. Mm. Det blir nog bättre om jag överraskar med någonting man kan göra tillsammans. Typ kuckelång? Nej, okej. Okay. Vad är det? Man lagar mat tillsammans. Nej, det är nog inte ens grej. Du då? Har du överraskat din morsa någon gång? Nej, nej. Vi har väl inte riktigt den relationen. Varför inte? Nej, hon har alltid jobbat mycket och sen har väl inte jag direkt velat hänga med henne heller. Jag har hellre gjort grejer med kompisar. Eller mig. Ska vi gå och bada? Nej, jag badar inte i Sverige om det inte är en pool. Alltså. Du skämtar. Men vadå? Det är kallt och sen är det så här äcklig tång och snäckor och bit. Hur vet du det om du aldrig är i? Du kommer inte få mig bada. Men vad fan? Han är ju inte ens smakat. Jag smakar inte.